som vi här på Västmanlands Television kunde berätta redan i januari, öppnar nu Köpings kommun upp för gratis wifi på ett antal allmänna och publika mötesplatser i Köping och Kolsva. Syftet är att göra vardagen lite enklare för kommuninvånarna, och projektet är en del av kommunens bredbandsstrategi. Det här var en politisk ambition i många år, att försöka öka tillgängligheten till internet för alla. Det är inte alla som har liksom ett mobilabonnemang som funkar så riktigt bra. Så därför gjorde vi i höstas en enkätundersökning i sociala medier och fick reda på vilka offentliga platser som egentligen köpingsborna ville ha sånt här fritt wifi. Och sen har vi jobbat efter ambitionen, ja, men var finns kommunens anläggningar där vi kan göra det här möjligt? Och vi har ju sett att det är möjligt och det finns inga juridiska begränsningar på de här sakerna. Så att det enda vi har sett är väl att vi vill inte liksom få någon missbruk av det här, att det blir tillhållsplatser. Så att det är begränsad upp- och nedladdning. Men det finns inga begränsningar på hur länge man får använda det. Så länge man liksom läser igenom villkoren och förstår att det här är ju liksom det man sprider på internet, ska man vara försiktig med. Ja, att det kan komma andra som tar del av de bilder man lägger upp och sånt. Det är ganska viktigt. Ja, då nätet alltså är öppet innebär det att det man skickar och tar emot via nätverket alltså kan vara synligt för andra. Därför bör man undvika exempelvis att göra bankärenden och liknande. Köpings kommun ansvarar inte för förlust eller stöld av information. Det är därför också viktigt att du som användare verkligen läser igenom villkoren innan du ansluter dig till nätet. Om vi ser att de lägger ut på sociala medier, och det gör vi även idag, vi går in och försöker rensa sånt som inte är lämpligt att ha via internet och där det står Köping i sociala medier. Ja, det var i fjol som Stadskansliet fick i uppdrag att se över om det fanns möjlighet att öppna upp delar av kommunens nätverk för publik anonym användning. Det visade sig gå alldeles utmärkt, och nu initialt med start idag onsdag kommer det alltså att finnas kostnadsfri wifi på 9 platser i kommunen. Här är Köpings tätort vid Rådhuset och Stora torget upp till Skelstatyn. På Stadsbiblioteket plan 1. Karlbergshallens läktare, Ishallens läktare, Ulvihallen, Kulturhuset Folkets park, Nygårdens äldreboende i samlingsrum vid kaféet och konferensrum samt i Tunadals samlingssal och kafeteria. I Kolsva kommer tjänsten att erbjudas i biblioteket. Och planen är att antalet publika platser kommer att utökas. Det jag vet just nu i alla fall, det är att vi har 3 ställen där jag fortfarande behöver liksom få mer basinformation kring liksom hur vi skulle kunna gå tillväga. Det finns ju offentliga platser som inte Köping har några anläggningar nära en kring. Där blir det ju ganska kostbart att sätta upp sådana här anläggningar. Men finns det inte intresse och det finns det möjligheter, så måste vi ju liksom bygga vidare på det här. För det är ju en demokratifråga i slutändan att få det här tillgängligt för alla. Ja, vårt allt mer digitala samhälle gör att behovet av och tillgången till bredband ökar konstant. Det handlar om kontakter med och tjänster hos våra kommuner och myndigheter. Det handlar om näthandel och nöjen. Det handlar om kommunikation och sociala medier. Och det handlar också om framtida välfärdstjänster såsom hemsjukvård med mera. Allt för att underlätta vår vardag. Det är ju en del i det hela konceptet när det gäller liksom den strategi vi vill ha, men den har väl egentligen inte så mycket påverkan av det. Den ökar ju bara möjligheterna för att digital information. Och för det här är ju jättebra när det gäller turism också. För de som kommer med utländska abonnemang på mobil som kanske inte har något datasurf. De kan ju enklare få tillgång till de sevärdheter som finns här omkring. Så det är en gång är det, liksom, det är ökad tillgänglighet och närhet och få del av information kring Köping. Som vi tycker är viktiga, Köpings kommun. Köpings kommun ligger generellt bra till när det gäller att uppnå regeringens vision och mål att 95% av alla hushåll och arbetsställen bör ha tillgång till 100 megabit per sekund år 2020. Men för att kommunen inte ska konkurrera med kommersiella företag kommer det att finnas vissa begränsningar i hastigheten i det publika nätet. Hur går man då tillväga? Det man gör det är att man först öppnar sina nätverksinställningar och sätter på det wifi man har på sin mobil eller platta. Och sen söker man reda på någonting som heter fri wifi. Ja. När man kopplar upp sig sen så får man en fråga via sin internetläsare. Och då är det de här användarvillkoren som vi verkligen vill att ni ska läsa igenom och förstå. De behöver man acceptera eller neka då. Nekar man då ramlar man ut och får man inte tillgång till dem. Men accepterar man då kommer man direkt in på de här sakerna. Och de platser som finns har vi klart och tydligt beskrivit på vår hemsida via karta då.
Så då kan man enkelt navigera sig till ett sådant ställe om man vill ha internetaccess.